Jag är alltså gift med tvn. Och jag har till och med gjort slut med loket. Och det är jättejobbigt. Om man kollar så där 8-10 timmar om dagen. Det känns som man sitter i soffan och följer och tittar på när andra lever sitt liv. Istället för att leva själv. Är det sunt att jag är en snattig advokat i 40 minuter och sen så känner jag mig misslyckad efter? Jag tror så här då. Att om det är så att du känner så, då har du haft ett sånt behov innan du tog tv. Älskade tv en allmänbildande kompis eller är det en lobotomerande dumburk? I kväll ska vi få träffa två riktiga tv-holics, Jamila och Hillevi. Välkomna hit. Tack. Och lite senare ska vi träffa Annika som försörjer sig på att titta på tv. Jamila, hur många timmar om dagen tittar du på tv? 3 ungefär. 3 timmar om dagen? Ja, ungefär. Eller om dagen på kvällen. Ja. Vilka serier tittar du på? Rederiet, Melrose Place, Tre Kronor, Skilda Världar ibland. Har du någon favoritserie? Ja, Rederiet och Melrose Place. Vad är det som är så bra med dem? Det är intrigerna, tror jag. Det är så spännande. Men Rederiet har du följt ända sedan det började? Ja. Det är flera år. Och du har inte tröttnat? Nej, nej. Vilken är din favorit i Rederiet? Umno Kronqvist. Ja, det är bra. Han är rätt skön faktiskt. Ja. Eller vad tycker du det är som är så roligt med honom? Men han är sjuk jämt. Eller han är så här, han tror jämt att han är sjuk. Nej, men han är rolig helt enkelt. Känner du igen dig i honom? Nej, inte direkt. Hillevi, ja. Hur mycket tittar du på tv? Oj, jag tittar 8-10 timmar i snitt. Sen kan det bli mer eller mindre. Per dag? Per dag. Yes. Ja! Vad tittar du på? Jag tittar på såporna. Jag tittar på alla talkshow. Definitivt alla. Sen tittar jag på naturprogram. Jag startar dagen med Nyhetsmorgon, absolut. Men då alla såporna, alltså på alla kanaler? Ja. Och jag har ju sån tur att vissa går i repris. Och vissa krockar, vet du. Men då har jag tur att vissa går i repris. Det är inga problem. Sen har jag ju vissa såpor som är absolut som ligger mig varmt om hjärtat. Och vilka är det? Glamour. Har ni sett den? Ja, men det, Glamour, det är det här som går varje dag och spelas in också varje dag i USA. Men ja, precis. Och jag har följt dem i 8 år. Har jag följt. Rich, Foresters, Spectra. Känner ni dem? Vilka är dina favoriter där? Stephanie tycker jag att hon är helt underbar. För det är mamman. Mamman, för hon försöker hålla koll på samtliga familjemedlemmar. Mm. Jag retar faktiskt upp mig lite grann på Rich. För han har fortfarande inte bestämt sig för om han ska gifta sig med Taylor eller Brooke. Det har retat mig i 8 år nu. Ja, vad tror du det blir då, Taylor eller Brooke? Ja, han brukar göra sån här dunder att han gifter sig med den ena och sen så kommer den andra och väntar barn och så blir det hon. Ja. Och nu är det ju kris alltså, för Taylor väntar barn, men hon har inte talat om det för honom. Och nu tänker han alltså gifta sig med Brooke. Ja, ja. Så det är förfärligt. Men känner du, eller tycker du att du känner dem? Känner du Rich? Ja, jo, det gör jag. Men jag är alltså gift med tvn. Och jag har till och med gjort slut med loket. Och det är jättejobbigt. Säkert, jag har gjort slut med honom. För jag orkar inte med att offra dessa lördagkvällar. Jag hinner inte laga mat alltså, när det är nyheterna. Så det var jobbigt att göra slut med, loket? Så nu har jag fått hitta nya grejer att titta på lördagarna då. Mm. Men du, vad menar du med att du är gift med tvn? Men jag älskar att titta på tv. Det är mitt liv. Ja. Du ser alldeles förskräckt. Nej, nej, alltså, nej. Jag är inte förskräckt. Jag är fascinerad. Ja. Alltså, på torsdagen kommer tv-tidningen. Och då sätter jag mig ner. Och då börjar jag direkt. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Då stryker jag rött. Det ska Hillevi titta på tv. Jamila, hur ser du ut hemma hos dig? Bor en trea. Mm. Med två katter. Hur många tv-apparater har du? Tre. Varför har du tre? Jag har ett i en i sovrummet. Mm, och en i vardagsrummet. Och sen så har jag ett såparum.
Nej, men... Ett soparum. Nej, men det... Vi ska inte skratta för det. Man behöver inte skämmas för det. Nej, men det är med... Nej, jag skäms inte. Nej. Nej, men det är mest på skämt. Liksom, bara för min kille då. Så har jag satt upp så här soparum, står det. Och sen så står det så här... Det står schema. Det är så här schema måndag, tisdag. Så står det vilka tider det börjar och när det slutar. Och vilken kanal och sådär. Vad han ska veta. Vad tycker han om att du tittar så mycket på tv? Men han tycker det är jättejobbigt. Han tycker inte jag är riktigt klok. Säger han det? Ja, visst. Men är det någonting som har kommit upp till diskussion? Nej, nej, vi blir inte osams. Han bara skakar på huvudet, men vi ska gifta oss nu i sommar så vi ska åka på bröllopsresa. Och då så sa han att det var himla tur att det inte finns tv på hotellrummet. Hur känns det för dig då? Nej, men... Att det inte finns tv på hotellrummet? Men gud, då är jag gift. Liksom. Så, då gör det inte så mycket. Men det är sommar också, så då har alla såper uppehåll. Okej, okay, Hillevi. Ja. Har du video? Nej, det har jag inte, för då skulle det bli katastrof. För då skulle jag ju aldrig liksom få ledigt. Överhuvudtaget. Men alltså, du måste förstå mig rätt. Jag är inte fallen helt och hållet alltså, åt tv. Jag ser ju faktiskt kritiskt på tv. Därför jag tycker det är jättekul. Och jag har alltså gått utbildning inom tv och nu är det ännu roligare att titta på tv. Ja, men hur menar du? Vad menar du att liksom, du ser det kritiskt? Ja, då tittar jag liksom på dekor och börjar titta på Poor Avor och Jumpcat och lite sådär på redigering. Alltså nu är jag ännu mer intresserad. Alltså, du har kollat så mycket så du är insatt och det. Ja, jag vet ju nästan replikerna snart vad de ska säga. Men tycker du att du har lärt dig mycket från tvn? Yes. Många knep har jag lärt mig. Det gör mig. Titta på Antikrundan exempelvis, har ni sett den? Aspergren mitt i maten och Emma som håller på och fixar grejer. Och det finns ju massor med tips. Mm. Det är bara att skriva upp. Jag har alltid penna och papper. Det finns massor att lära sig. Vi ser alla ström... Även om man är över 50. Okej. Okay. Vad säger ni? Ni är beredda med era skyltar? Ja eller nej? Skulle ni... kunna vara utan tv. Ärligt nu, ja eller nej? Ja. 50-50 ungefär. Ganska många nej, ungefär ganska många ja. Du säger ja. Ja, definitivt. Utan. Varför skulle, hur skulle du klara det då? Varför är inte du beroende på något sätt? Ja, då får jag istället större möjlighet och för min kreativitet. Och vara med mig själv och andra i det verkliga livet. Du säger nej. Du skulle inte klara det utan tv. Nej, TV är ju en viktig informationskanal och har också en mycket bred underhållning. Mm. Med dagens kanalutbud. Jag har en fråga. Jag måste fråga dig, Hillevi. Ja. Hur hinner med annat? Jobbar du eller har du familj eller kompisar och så? Har jag inte jobb och skulle jag få ett jobb så måste det vara inom tv. Du måste skaffa en video som ska spela in i såna fall. Ja, det går ju att läsa. Då skaffar jag en video för då måste jag liksom programmera in vissa saker. Inga problem. Ja. Hur känner du att det blir ett problem att få ihop det här tv-livet som du för med den vanliga, din övriga verklighet? Jag är singel och jag har vuxna utflugna barn. Barnbarnet är 9 och hon är intresserad av Spice Girls. Vi umgås. Jag är gift med min tv. Vi trivs jättebra. Linda, finns du här? Camilla, du, den. Känner du att du kan ringa Jamila när som helst? Nej, det kan jag inte. Inte? Nej, det är ingen idé att ringa på kvällarna. Hon får ringa mig. Jaha. Ja, hon får ringa mig mellan när det är reklam. Då ringer hon. Det är jättejobbigt om man själv tittar på tv på något annat program. Men vad skulle hända om du verkligen känner att du måste ringa och berätta något eller att det hänt något? Ja, då får jag prata in på telefonsvaran så får hon ringa upp mig när det är klart. Vadå, Jamila, sätter du på telefonsvaran? Mm. Men liksom, det kan hända att man missar någon så här viktig replik eller någonting. Då fattar man ju ingenting sen. Så kommer Uno där och säger någonting till Joker, då fattar man ju ingenting. Då man bara, ja, vad sa han för något? Ja. Christian, du är psykolog. Vad tycker du om, eller vad säger du om Jamilas och Hillevis tv-vanor? Ja, eller jag kan bara reflektera över att det är väldigt många timmar. Och jag tänker, om det börjar gå upp mot 8-10 timmar, då är det risk för att det blir ett missbruk, så att säga. Och det tror jag man ska vara försiktig med. Vadå missbruk? Kan du jämföra det med andra sorters missbruk? Ja, det tycker jag. Jag själv håller på med en doktorsavhandling nu om narkotikamissbrukare. Och där ser man ganska klart vissa mönster som jag tror också kan finnas
med andra missbruk. Det kan handla om sexmissbruk och tv-missbruk. Men självklart är det saker som skiljer sig eftersom det blir olika konsekvenser. Jaha. TV är inte lika allvarligt som att skjuta i sig knark till exempel. Men när man är tv-missbrukare och bara tittar på tv och där just de här relationerna börjar ersättas, så tror jag att man är illa ute. Därför just då, så i en vanlig relation så har man ju ansvar, man måste kompromissa, man måste, det är ju separationshot även i en bra relation. Men det kan man alltså gå miste om som en känslomässig erfarenhet om man bara tittar på tv. Men Hillevi, tycker du att du har ett liv utanför tv? Jo, det tycker jag att jag har. Men det här, jag älskar att göra det här. Jag sitter ju inte och låter tvn gå. Jag är med i replikerna och jag svär. Och jag tycker det är fantastiskt att människor inte kan konversera med varandra och tala om, utan de tror en massa grejer och så blir det förvecklingar. Det är ju fascinerande. Jag är ju så här, adrenalinet så far ju upp i mig. Jag tycker det är jätteintressant. Ola, du har ingen tv. Nej. Varför inte det? Jag har inte tid egentligen, men det kanske är att jag också känner lite att jag blir beroende av den också. Att jag sitter och zappar bort 3 timmar på bara skit egentligen. Hur länge har du varit utan? 7 år egentligen nu. Men kan du inte känna att du missar någonting? Att det händer saker som du inte vet om? Fast mina polare tittar inte så mycket heller. Vi har annat att prata om. Det finns så mycket. Jag menar, det jag tänkte säga också, att livet i själv kan man såpa. Det kan ju vara livet, kan ju hålla in relationer och allt sånt ändå. Man behöver inte få det genom tv. Jag tycker det är bättre att få det liksom i verkligheten. Eva, hur ofta tittar du på tv? Nu ska vi se. Det har varit 2 gånger sedan jul. Och vad sen, sa du då? Det var tillfälligt. Jag var hos någon kompis och de tittade. Och så har vi sett en liten bit av det här programmet, tror jag. Lite grann och så någonting annat. Och sen annars, om jag vill titta på tv så går jag och så hyr vi en video som vi vill se. Då i så fall. Då går jag till några kompisar, men jag har själv ingen tv. Varför har du varit borta? Det finns olika anledningar. Det finns en praktiskt svar och så finns ett filosofiskt svar. Du hör båda. Det praktiska svaret är lite lika här, att den tar min tid. Den står där och om den finns där så pockar den också lite på min uppmärksamhet. Och då är det mer praktiskt att inte behöva befatta mig med det, så får jag mera gjort. Det var det praktiska svaret? Det var det praktiska svaret. Det filosofiska är mera som jag tänker rent allmänt. Att vi utsätts idag så mycket för intryck. Allting är intryck, intryck. Och intryck måste ju någonstans bearbetas. Och för att jag ska komma, så att säga, för att jag ska kunna komma till ett eget uttryck, så måste jag någonstans först ha fått gjort klart mina intryck. Så du menar att du genom, om du skulle titta på tv, och kanske mycket tv, då får du så mycket intryck så att dina uttryck hinner aldrig ikapp. Så är det för mig nu när jag tittar på tv. Ja, nu ska vi träffa en grupp människor som många älskar att hata. De tittar på tv cirka 8-10 timmar per kväll och de får dessutom betalt för det. Nu kommer Annika som har tv-tittare som yrke. Hej Annika. Välkommen. Du försörjer dig på att titta på tv. Vad är det du jobbar med? TV-recensent, fast det är ju för sig bara en del av mitt jobb. Men jag gör det bland annat då. Vad gör en TV-recensent? Titta på schemalagd TV-tittning kan man kalla det. Vi är väl en 5-6 stycken då på Aftonbladet som delar på det. Hur kan en jobbkväll se ut? Ja, då, man börjar omkring 6, håller på till 12 ungefär. Sen måste man kanske sitta en timme eller två och titta på videoband som man har spelat in då. Ibland går ju vissa program samtidigt. Ja, jag tänkte på det. Ja. Vad gör man då? Ja, då har man, jag har 3 videoapparater och 3 tv-apparater. Så går de hela tiden. Om det behövs. Mm. Ibland, vissa kvällar är ju oerhört sparsmakat med bra tv-program. Så. Men du sitter hemma och tittar eller sitter du på... Nej, jag sitter hemma. Det är jättebra. Men du sa att det är svårt att hitta bra program. Väljer ja, vissa kvällar. Ja. Väljer du själv vad du ska recensera? Ja, det är väldigt subjektivt. Men finns någonting som ni måste titta på? Ja, nya, alltså seriestarter, premiärer, allting sådant. Vad bestämmer om ett program får ris eller ros? Det beror på vad det är för slags program egentligen. Är det ett underhållningsprogram så har ju programledaren jättemycket med saken att göra, tycker jag. Jag tycker också att man får tänka att man kan kräva olika saker av olika typer av program.
Jag tycker man ska förvänta sig av vissa program att de ska vara skitbra. Slagerfestivalen, Fröken Sverige, sådana här som har mycket pengar, stor satsning, många tittare. Det ska vara bra. Och sen blir man ju efter ett tag mer kritisk kanske. Ja. Då blir man bittrare och mer besviken på allt man har sett. Nej. Nej, jag kan tycka att det är tråkigt att vi håller på att bli väldigt amerikaniserade i Sverige. Att vi har gått till det här att sända polisingripanden när vi visar människor som är misstänkta. Expedition Robinson. Ja, det finns många program som jag tycker går över gränsen till vad som är smakligt och så. Mm. Och då tycker jag att det är bra att det finns tv-recensenter. Men du har ju en hel del makt eftersom du kan påverka om ett program läggs ner eller fortsätter beroende på vad du skriver. Det tror inte jag, för då hade de lagt ner Expedition Robinson. Det kanske var ett undantag. De försökte ju. Ja. Många försökte. Men hur känns det att ändå ha den här makten att påverka människor i deras tyckande? Jo, men jag kan säga att när en kanal ville göra sjukhus-tv från ett akutintag och det blev ett oerhört liv om detta när vi skrev om det. Så mycket så att generaldirektören på, nu kan jag inte prata, på Socialstyrelsen till och med ingrep. Då tycker jag att man gör ett bra jobb alltså. För då känner jag att jag har gjort något vettigt med det här, trots att jag bara är tv-recensent. Sen ska man naturligtvis inte skriva ner någon stackars människa som aldrig har visat sig i tv förut. Jo, det kan man göra, fast på ett snällt sätt kan man det. Mm. Man får inte vara för grym alltså. Tittar du på tv privat? Ja, ganska mycket. Orkar du det? Ja, jag tycker ju det är roligt med tv alltså. Det får jag ju säga. Även om jag inte är lika besatt. För jag vill ha Hillevi. Inte lika besatt som dem kanske, men jag tycker det är roligt. Ja. Men det finns alltså serier och sånt som du följer för ditt eget personliga. Ja. Vad föredrar du att se på tv? Jag gillar deckare, jag gillar Uppdrag mord på Spanien i New York och sådana program. Ja. Varför tror du att tv är så viktig för oss? Det är det enda man orkar. Vi har ett hårt arbetsklimat i Sverige. Alla jobbar häcken av sig. Alltså. Sen kommer man hem efter 8-10 timmar. Vad orkar man göra då? Inte ringer man till sina kompisar eller spelar Monopol med barnen. Utan då sätter man sig och tittar på tv. För det är det enda man orkar med. Men Annika, du hörde tidigare Jamilas och Hillevis historier. Berättelse om deras liv och deras tv-vanor. Vad tycker du om dem? Ja, men jag tycker ingen av dem verkar direkt rubbad, så jag tror inte att det är någon fara liksom. Och jag tycker att Hillevi faktiskt skulle bli en bra programledare, tycker jag. Men Hillevi, brukar du läsa tv-recensioner för att få tips om tv-program? Ja. Ja. Varför läser du recensionerna? För att se vad de har tyckt, om de har tyckt som jag. Vad de inte har tyckt som du, vad tycker du då? Det spelar mig ingen roll, för jag tycker i alla fall om jag tycker om så tycker jag om, eller inte tycker om. Och läser ni tv-recensioner? Nej, några nickade. Ja. Jag ser tv-recensioner som en konstform i sig. Precis som konstrecensioner. Jag vill inte titta på alla konstutställningar som jag läser recensioner till. Det är ju jättekul att se hur någon tolkar en tavla. Det tycker jag är en sorts poesi. Och så läser jag tv-recensioner. Är du konstnär, Annika? Nej, det tycker jag inte. Verkligen inte. Men det är ju skojigt. Det är ju roligt att du uppfattar en recension på det sättet. Ja. Ja. Jag tycker lite synd, för det känns som att om man kollar så där 8-10 timmar om dagen, det känns som att man sitter i soffan och följer och tittar på när andra lever sitt liv istället för att leva själv. Mm. Kan det kännas så, Hillevi och Camilla? Nej. Nej. Alltså jag jobbar ju hela dagarna i eget företag och jag jobbar med kläder, så jag träffar folk varenda dag. Hela tiden, och så att jag känner inte det. Då tycker jag det är skönt när jag kommer hem och sätter mig och kollar på mina såpor. Mm. Annars blir jag tjur om inte jag får göra det. Men ja, jag tittar på tv kanske, inte på dag, men jag tittar nog i alla fall i veckan, kanske titta 4 timmar i veckan på tv. Men jag skulle vilja titta mer, jag har ett behov av att titta mer, men jag har inte tid tyvärr då, känner jag. Men jag kan känna det jag tittar på, de serier jag följer och som jag kanske har bandat då, som Ally McBeal och sådana saker jag bandade tidigare veckan. När de tar slut, då kan jag känna en sån saknad, för jag lever mig in så. Att jag kan känna mig misslyckad, tjock, ful, alltså allting. För att jag har levt och varit en häftig advokat som går runt och säger snabba repliker. Christian, förstår du den känslan? Är jag då beroende? Nej, det skulle jag verkligen inte säga. Och det som du tar upp, det finns ju mycket sunt tv-tittande förstås.
och man kan leva sig in, man kan identifiera sig med olika karaktärer. Är det sunt att jag är en snattig advokat i 40 minuter och sen så känner jag mig misslyckad efteråt? Jag tror så här då, att om det är så att du känner så, då har du haft ett sånt behov innan du tittar på tv. Men du får utlopp kanske av det genom att titta på tvn. Förstår du? Ja. Så att, jag tror att vi har många känslor. Jag menar, tvn är så exceptionell. Vi kan ju trycka på kanske 20 knappar och olika knappar har vi olika känslor. Det finns våld, roliga komikerfilmer, erotik och vi kan välja och vraka. Men det är ju inte realistiskt. För det finns inte i relationer. Vi kan inte bara säga om du är tillsammans att nu vill jag ha det här av dig. För du kanske inte känner så. Men i tv så har vi just det behovet att vi vill ha omedelbar behovstillfredsställelse. Och det leder ju i längden tror jag till att vi kan bli ganska gränslösa. Man blandar ihop yttre och inre verklighet. Men Christian, som psykolog, kan du stryka under att lagom är bäst när det gäller tv-tittande? Gäller, ja, allting tänker jag. Lagom är bäst på lagom allt. Bäst. Vad bra, för då får jag avsluta kvällens program, för det är slut för ikväll. Och jag vill säga så att det finns ju alternativ. Vi har ju till exempel en underbar natur i vårt vackra land. Tack för ikväll. Fortsätt diskutera på hemsidan. Ring om ni var med i vårt program. Och glöm inte att text till sida 644. Tack så mycket.